Det är en ny dag, det är nya problem. Och idag så ska jag och Magnus åka till Kolland, nämligen till mina föräldrar som bor där ute. Och det ska bli så intressant. Tänkte jag att Magnus äntligen ska få träffa mina föräldrar. Jag väntar på så lång tid. Men tror du de kommer komma bra överens? Ja. Och mina syskonbarn. Oh, vad intressant det här ska bli. Jag ska åka till mina föräldrar. Mm, måste åka och täta bilen först. Nej. Jo, jag kan inte komma till jo, vuxna människor med sånt. De skiter i det, vet du. Men jag ser ju för fan inte ut. Kolla hur det ser ut. Helt jävla värdelöst. Lite kladdigt. Ja, stopp under en ek hela natten. Tvätt. Att man slipper tvätta bilen själv. Det här måste ju vara den bästa uppfinningen sen bilen kom. Det här måste ju vara den bästa uppfinningen sen bilen kom. Känns det inte bra nu att vi har tvättat bilen när vi ska hem till mamma och pappa? Så att de inte tror att du åker runt och sluskar dig liksom. Med luffare. Ja. Nu är det mer du som åker runt med luffare. Jo, men det är väl... De blir mer chockade. Men varför åker du runt med den här luffaren för? Är det är många sådana här farthinder. Kolla den här kojan eller? Är det din? Ja, där är jag uppvuxen. Kolla boxsäcken där. Måste vara för en väldigt kort växt. Magnus är allergisk mot hundar. Hej! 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 Ska jag få tusvagn? Jajamän. Jag ska se så här när farsan kampar på... Asså? Där vi bodde. Vad heter det? Där vi bodde. Musseberg. Musseberg. Ja, här befinner vi oss. Ella, hur är det att träffa din egna farbror för en gångs skull? Kul. Ställ en fråga till Magnus, vilken som helst. Vilket var det roligaste gigget ni var på? På den här turnén? Oj, vad svårt. Jag tror kanske Oviken ligger bra till. Sollefteå var ju väldigt... Göteborg. Jag vet inte vad jag ska välja. Vi har haft jättekul. Är du nöjd med svaret? Ja. Men hade du dina föräldrar var kampan nu på i Falköping? Mm. Ja, ja. Jag skulle åka på... Sådär. Hallå? Hallå? Okej, okay, vilken favoritmat tycker du? Då säger jag... Köttbullar och mos, ja det är ganska bra. Men det är inte min favorit, är det inte? Jag tror jag säger lamm vindaloo. Okej, okay, jag vet inte vad det är men... Nej, det ska nog inte smaka heller tror jag. Den är jättestark, men det är gott. Gillar du stark mat? Nej. Nej, inte? Nej, sluta. Smaka. Fråga Magnus om han vill smaka. Nej, det är bra, tack. Ja, då är vi här vid hamnen lite granna. Magnus ska vila lite, han har fått nog nu. 3. 1 poäng. Vad sa du? 1 poäng. Nej. Vid hamnen då är det dags att gå upp lite igen. Här är min bror, han heter Andreas. Tror jag. Jag vet inte, jag har inte träffat honom på 5 år. Doris har tagit min caps. Lite smuts men det gör inget. En gökart. Gökärten, perfekt att ha på pommes frites. Smörblommor. Vad sa du? Mormors glasögon. Heter de så? Ja, de är blåa precis som färg. Du kan heta farmors glasögon istället. Det vore bättre, eller hur? Ja! Ska du visa det för kameran? Som är död. Mm. Röra på. Den har torkat i solen där va? Yes. Känn. Jag vill inte... Nej, jag vill inte ta på den. Känn. Oj. Det måste jag visa farmor. Mm. Min mamma är så här. Jag vet att ni monster. Tack för allt, nu måste vi åka. Vi ses om 10 år igen. Ta hand om Henke nu resten. Ja då. Lovar. Det är mina föräldrar, då har Magnus fått träffa dem. Och nu tillbaks till Falköping för att gigga. Köpte på riktigt goa solglasögon. Nu är vi i Falköping igen. När jag gör så här kommer vi vara nere i logen. Men nu är det gig och nu klipper vi till gigget. Men det är en grej så här med barn. Man behöver väl inte använda det här, men... I Italien är det lagligt att aga sina barn. Så om ni blir riktigt sura på era barn, kan man åka dit och bara puff,
sen åker tillbaka sen. Jag säger inte att man ska göra det. Det här var jävligt konstigt också, bara så här. Så Sofie, vad ska vi göra på sportlovet? Ja, vi ska åka till Toscana med pappa. Jag sa ju det. Tack ska du ha. Heter Sebbe Johansson, roddare, jobbar väldigt mycket med kravallstaket. Och väl kört på, jag vet inte, kanske varit roddare åt Sabaton, kanske, vad kan det ha varit nu, 70 gånger, sett alla deras gig, jobbat mycket Sweden Rock. På fritiden gillar att meka lite med olika sorts motorcyklar, självklart bara Harley Davidson, det enda som räknas, allt annat är ju bara kasson, japansk skit och sånt. Nej, det är mer leksaker alltså. Ja, det är mer dagens nivå på sådana saker. Sen riktig musik ska innehålla gitarr, bas, trummor, ska spelas högt och hörselproppar, det kan dra åt helvete, det är ingenting, det är bara att ta bort liksom. Musik betyder jävligt mycket för mig. Spelar inte själv, önskar att jag hade lärt mig i tidig ålder. Det är men... något jag har. Farsan ska kolla på när sin son bombar, som det heter. Men det har han sett så många gånger innan. Då det gått åt helvete. Ska se hur det går åt helvete för mig. Och jag kör bara massa grova skämt. Grövre när farsan är här med. Nu jävlar. Nu ska det bli de grövsta skämten någonsin. Farsan har sagt bara såhär, kör du mycket pedofilgrej? Alltså den var smaskig kan jag säga. Fy fan. Så man borde fan, jag fattar varför man vill utrota den ändå. Så. Tack. Fan goda tatueringar då. Vad är det för något? Jävlar, ett stort hakor. Okej, då har vi giggat klart Falköping. Då ska vi dra hem. Tack så mycket Magnus. Tack, tack själv, tack själv. Ja, innan han avbröt. Är det hela vägen hem? Jag hoppas det. Om jag börjar bli trött får jag väl lägga mig och sova. För grejen var att jag egentligen skulle åka med Magnus på vägen. Men jag stannar kvar hos mina föräldrar. Så Magnus somnar vid ratten då, så är det mitt fel. Ja. Så somnar inte. Inte för att jag vill... För jag vill inte ha skulden. Men, det handlar om mig. Nej, men att det kanske är en sån kista som det står Bajungi på. Okej, godnatt, så gott. Hej då. Bra kört! Ja, detsamma. Bajungi!